Ja, men baron står det. Baron, är inte det tyska? Det kanske är. Ja, det är nog det är 14%. Jag tog det därför. 14%. Ja, men det står ju 6 här. Ja, just det. 6,3% där. Ja, det är möjligt. De tänker kanske annorlunda i Tyskland. Det finns ju hur mycket som helst. Jag har provat tysk, rysk, spanska, allting. Alltså, det finns ju svarta, mörka, ja, ljusa och svarta framförallt gillar jag. Jag håller med, det här mörka, jag tycker typ det här Guinness. Ja, det svarta, det är så jäkla gott. Den är god. Men det är inte bara det som är svarta som är gott. Alltså, det är hela färgen alltså. Alltså för mig är det är något jäkligt mäktigt med det svarta. Det är det för dig. Ja, men det är magiskt nästan där. Farligt alltså, som i Star Wars. Star Wars. Du måste mena Star Wars. Nej, Star Wars. Det är inte Star Wars. Men Star Wars där med Luke Skywalker, Darth Vader. Dödsstjärn. Star Wars. Nej, Star Wars. Star Wars, det är samma sak. Vi menar samma sak. Luke Skywalker, dödsstjärnan. Ja, men du pratar skit. Du påstår liksom att jag dricker mörk öl från Myskland. I Myskland? Vad är det, Tyskland menar du? Ja, visst. Tyskland. Vi gick till Gamla stan, vet så. Ja. Det finns ju en massa schyssta fikt så. Ja. Om vi bara gick upp ur tunnelbanan så har en sån här skor med grejer. Ja, okej. Okay. Som fastnar i gallret. Nej. Jo, sant. Och vet, i gallret så här. Och vi går vidare liksom. Ja. Men folk bara stannar upp. Det var ju som jag, frugan. Hon brukar ju ploga hemma. Ja. Och ja, ploga ju hela gården då. Hela gården. Ja. Det är ungefär samma sak. Det är en jävla rolig grej liksom. Hörru? Skicka ett sms, Linda. I Väsby. En fin tjej. Jo, hon är jävligt fin faktiskt. Linda. Jag kommer ihåg att jag var tillsammans med Linda. Mm. Det är många år sedan nu, men hon var så här strålande liksom. Så här blond, korthårig tjej. Påminner faktiskt ganska mycket om hon Marie Roxette, vet, Marie Fredriksson. Mm. It must have been love. Ja, så det kan man säga, men ja, det var det med saken. Refrängen går så i deras låt, it must have been love. But it's over now. It must have been sun. But it's cloudy now. It must have been love, but it's over now. Ja, så det var kärlek mellan Per och Marie, men nu är det inte det. De är faktiskt ihop. De har 1 miljon på banken. De har 28 barn. Jag tror de har mer än 1 miljon. 28 jävla barn och 1 miljon på banken. De har mer än 1 miljon på banken. Nej. Fattar man hade liksom 1 miljon. Då skulle man kunna gå in på första bästa pressbyrå och bara... Och en noblesseskön. Illa kvickt. Fatta. Och Per och Marie liksom som var tillsammans i... Ja, det är 80 år nu. Och jag och Marie var ju ingen oskuld direkt innan hon träffade Per. Även om det är länge sedan nu. Jag menar, hon var ju med flera andra musiker och hon fick ju mycket kuk. Alltså... Ja, räknar man på det lite grann så tror jag hon fick säkert mellan 27-28 meter kuk. Shit. Och Per, han är ju ingen dumskalle han heller. Innan han började med musik så
var han tydligen rätt framgångsrik inom rymdforskningen. Mm-hmm. Han var tydligen den första som byggde en fullskalig 16 meters raket av chips. Som han åkte upp med. Han var uppe, han var till Saturnus. Han, ett tabodaj på Mars tydligen. Alltså, allvarligt talat. Okej. Det var ostbågar. Han byggde ostbågar byggde han en raket. Du, nu börjar vi väldigt, väldigt less på dig. Nej. Vadå? Kan jag få skriva mitt sms här och fortsätta med det? Ja. Visst. Mm. Tack. Visst. Det ska vara fel där. Det ska vara Linda, inte Minda. Mm, jag vet. Linda, du bara ler. Det är Roxette-låt. Du tar och du ger.